Did I give in to the lesser fight? My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Och jag ska vlogga för min vloggvecka. Nu är jag på väg till stallet. Klockan är så mycket som 8 på morgonen. Jag har utsläppet idag för mamma var lite sen i natt med lastbilen eller vad det var. Någonting, punktering eller vad det var. Så jag har utsläppet nu. Ska släppa ut dem, ge dem lite mat och sen ska jag mocka av mig så. Jag tänker att jag skulle gått ut senare och gjort det liksom idag, men då gör jag likadant. Nu är jag allt på morgonen. Anton sover fortfarande, jag lät honom sova. Jag tänkte att det kunde vara snällt att låta Anton sova idag. Så Anton sover fortfarande. Yes, och jag ska då som sagt nu släppa ut hästarna och mocka och sånt. Och sen ska jag gå in till honom, eller jag ska till frukost. Ja, och idag... Oj. Idag så ska jag till... Se på mig, fick en dörrjävel. Idag så ska jag ju som sagt till Tia sen i Åtvidaberg ikväll. Så ja, men nu ska jag börja med att släppa ut våra hästar och så och göra stallet. Step on the land. Alltså vi ser sen och nu ska vi gå in på Ikanen och shoppa lite innan jag går till Tia. Jag tänkte jag visste jag köpt. Jag gick runt på Ikanen och hittade ingenting. Inte ens ett par solglasögon som jag skulle ha. Men ja, jag var inne på Högs och köpte två grejer. Jag köpte ett ridspö. Ett hoppspö egentligen. Men jag kan ha det som vanligt spö också. För att det är så här rött här. Och jag har ju... Jag vill ha en röd outfit till min häst hem. Så då köpte jag den här. För jag tänkte att jag ska gå med lite rött men ändå svart. Liksom stilrent typ så tänkte jag. Och så ska jag ha det. Sen så köpte jag även en jacka. Jag har velat ha en bomberjacka jättelänge. Men istället köpte jag en sån här. Det här är ju typ en bomberjacka fast det är CRV istället. Och det är ju ridmärke då. Men den är ganska varm och så är den så här orange foder inuti typ. Inte min favoritfärg men den var i alla fall blå och den var fin. Och liksom den passade mig perfekt och därför tog jag köpte den. Så det var vad jag köpte och ja. Liksom så. Men jag har inte köpt något annat. Det var inga solglasögon. Men jag tänker så här, jag behöver inte riktigt den. Det är liksom inte sommar än. Så man kan vänta ett tag. Men nu så ska vi snart åka till Åtvidaberg. Och jag ska möta upp Tia och dem där. Så ska jag åka med dem där från stallet.
Och sen så ska jag vara med Tia ikväll fram till typ 8. Vi får se hur mycket jag filmar, lite kommer jag såklart filma. Vi får se hur mycket det blir. Men alltså nu ska vi snart åka dit. Ja, det var lite, men Anta, kör rakt, snälla. Ja, men det är köspelen och Ronny. Vi sitter i kö för att vi åkte lite fel. Nej, din jävla GPS jävla. Ja, okej, GPSen vart fel i alla fall. Så nu sitter vi i kö och jag skulle varit stället typ nu och Tia, men det är skitsamma. Jag åker dit direkt istället och Tia sa att inte gjorde någonting, så det är bra. Men nu hamnade vi i kö också, mellan Sörping och Norrköping, jättekul. Yay. Lång jävla kö, det suger. Jag hatar den här vägen. Så att det blir en kö, mamma, det är kul, eller inte. Men ja, då är klockan nu. Klockan är 14.00. Så, och en GPS ska vara framme om 59 minuter. Men eftersom det är kö så vet vi fan när vi kommer fram. Men vi får se lite. Men ja, jag har inte vloggat någonting. Men jag kände så här att jag vill inte sätta fram kameran när jag var med Tia och istället. Ni kan få se lite bilder här typ på min stil så. Men så jag har inte vloggat och jag har varit hos Tia fram tills jag typ åkte hem. Och nu när jag kom hem så har jag bara ätit. Ja, men förlåt att jag typ verkligen inte vloggat, jag mår typ dåligt av det, nej jag mår typ så dåligt, men alltså jag kände typ att jag borde ha vloggat, men alltså jag kände att samtidigt att det kändes elakt att typ ta fram kameran när jag var med Tia. Men ja, jag ska sluta den här vloggen här, tusen tack för att ni tittat, så ses vi imorgon, och imorgon blir det en lite roligare vlogg än vad det var idag. Hejdå! Wait for them to ask you